Ja, men då säger jag välkommen till Nils. Ja, men tack så mycket. Härligt att ha dig här. Ja. Du, varför började du med klockor? Nej, men för mig så blev det nog sommaren 2019. Mm. Så kände jag att jag ville ha en klocka som var lite finare. Jag har tidigare haft, liksom under min uppväxt, små klockor man har fått från flygplatsen. Varit utomlands någon gång. Liksom inget märkvärdigt. Men då kände jag att jag ville ha någonting. Så då köpte jag en begagnad Omega på Blocket. Mm. Och var nöjd med den. Ja, vad var det för modell? Det var en Omega Genève, guldpläterad. Mm. Typ 35-36 mm. Och bara någon månad efter det så var jag uppe på mina föräldrars vind. Och letade efter någonting. Mm. Och längst ner i en låda så hittade jag en grön box där det stod Omega. All right. Och så tänkte jag, okej, vad är det här för något? Mm. Så öppnade jag lådan. Och i där så låg min farfars gamla Omega Seamaster i helguld. Och den har du kvar, va? Och den har jag kvar. Har du den med dig? Den har jag med mig. Så den ska vi titta nice. På. Ja, vad kul. Och på den vägen blev det. Mm. Och sen har jag liksom... Ja, men precis som många andra varit fast i det. Mm. Bra start. Ja, verkligen. Kul. Verkligen. Det är roligt med klockan har lite i slutet. I samband med det så reggade jag mitt konto på Klocksnack. Mm. Det heter Nisse STR. Mm. Och sen skapade jag ett Instagramkonto också som heter Nisses foto. Ja, nice. Du fotar lite också. Ja, exakt. Mm. Så jag gillar att fota klockor då också. Så jag brukar ha med den ibland kameran när vi är på GTG, så rigga upp en liten ministudio och ta bilder. Ja, men det är roligt. Så kombinera två intressen i ett. Ja, enkelt. Men då har du någonting roligt att fota. Ja, verkligen. Mm. Så det har blivit en rolig kombo. Ja, som härligt. Dessutom är ganska dyr, vilket är lite tråkigt. Ja, just. Men då är det kul att många andra fina klockor jag kan ta del av och... För linser kostar en del också till kameran. Exakt, optiken är dyr. Ja. Så på den vägen är det. Ja, men kul. Vad har du på dig idag då? Nej, men idag har jag på mig en Bulgari. Oj, de är fina. Bulgari CH35. Så den är 35 mm. Det är ett mecka kvarts urverk. Vilket innebär att den både är mekaniskt urverk och kvarts. Mm. Så den vanliga sekundvisan här nere då tickar på kvartsverket, medan kronografen är mekanisk, så kronografen är flytande. Ja, jag fattar. De här, jag tycker de här är coola. Jag tittar på de här ibland och de ser ju jävligt lyxiga ut, fast de inte kostar 80 000. Liksom. Nej, men verkligen. Och det här är ju en klocka som är integrerat armband, så det är ju liksom... En klubb. Ja, just det. Och just den här Bulgari då är ju ganska prisvärd om man jämför med liknande klockor. Och den närmaste likvärdiga, om man tänker liksom integrerat. Man kan väl säga ett modemärke som Bulgari. Mm. Så är ju Cartier väldigt likt. Ja, precis. Då Cartier Santos med den integrerade länken. Ja. Men tre gånger så dyrt. Och en sån här klocka går att få loss på, jag skulle väl säga från, med liksom moms inräknat om man köper från utlandet, runt 12-13 000 uppåt i helstål. Sen finns den i två ton också och även i helguld. Den känns ju mycket större än 35. Alltså... Och den är 35,5. Ja, just det. Men i och med att den är integrerad så blir den lite större. Och att det är en kronograf och så. Ja, det är klart. Och sen också just vit urtavla gör ju att klockor upplevs lite större. Ja, det är klart. Så det är en klocka jag har med mig. Fint. Förlåt. Jag ska hoppa in lite snabbt med min. Jag har en Leona kronograf. Lite rallytema, lite 80-tal. Mm. Är du nöjd med den? Jag är jättenöjd med den. Ja, det förstår jag. Faktiskt, de är roliga. Ja. Jag försöker köra spåret på skandinaviska klockor så mycket som möjligt nu. Ja.
Är det ett tema som du kör ja, på? Ja, i och med att jag har min mässa och sådär. Så. Mm. Och också att jag brinner för det lokala. Mm. Ja, verkligen. Så det är lite roligt. Mm. Men ska vi, den här fina boxen här, ska vi inte ta och ja, prata om köra den. Igång den? Nej, men den här klocklådan var ju faktiskt en grej som jag vann här och hämtade ut i förra veckan. Jag tänker vi kanske kan ta den historien först. Ja, du vann ju lite grejer. Ja, lite grejer. Jag tror jag vann en hel flyttkartong med grejer. Ja, just det, 2020. Den där mysteryboxen, ja. Nej, men det var ju OVG Mars just det. Som hade utlottning i vecka 3 med en mysterybox. Mm. Där det var en låda fylld med klockrelaterade produkter. Jag tror det var 10 kepsar, 20 klockarmband, plånbok, ja. Klockböcker. Paddel. Paddelrack, concertina, ja. Ja. Det var muggar, flera stycken, en termos. Ja. Så det var verkligen ett survival kit deluxe. Och så den här schyssta. Och så den här schyssta klockboxen då. Med, eller för 8. Mm. För 8 klockor. Mm. Så jag har med mig en del klockor. Mm. Tänkte visa idag, eller ta med. Spännande. Ja. Och kan vi börja med ett fickur? Ja, ja visst. Helt enkelt. Mm. Och för mig är det här fickuret lite speciellt. Mm. För att det är faktiskt en gammal Breitling. Jaha. Före de kallade sig själva för Breitling. Mm. Breitling bildades ju 1884. Mm. Och då gick det under namnet Mont Brilliant Watch Manufacture. Right. Bland annat. Mm. Så det här är både urverket och boetten är signerad med Mont Brilliant WMI. Och just den här klockan är tillverkad under 1910-talet. Och den är helt fungerande med kronograf och så. Mm. Och som rolig kuriosa, under förra årets OVG Mars så hade jag den här klockan en hel månad. Jag körde bara fickur. Ja, vad roligt. Och den funkade jättebra. Så det var en rolig grej. Liksom. Jag tycker de är så vackra fickuren och sen kostar de inte heller så jävla mycket. Så att det är... Mm. Det är ju väldigt roligt. Mm. Ja, men verkligen. Fint skick. Ja, absolut. Så det är bara att man... Det är ju stort sett ny ut. Ja. Talan, liksom. Ja. Den har en liten spricka. Jag är osäker på om det är jag som har tillbringat sprickan eller inte. Jag har inget minne av att det var en spricka i den. Men det är det nu i alla fall. Ja, just det. Kan man öppna den in? Ja, det går också. Om man har en bra nypa. Nej, jag kan inte. Ska jag dra upp den? Ja, testa. Se om jag får upp den. Som är van. Eller om jag skulle ha haft den. Sitter ganska bra. Wet öppnar idag. Mm. De är så vackra inuti också. Mm. Nu fick jag upp den. Kolla. Sådär. Proffs. Man kör upp den lite och så går det igång. Absolut. Det här ljudet är fantastiskt. Ja. Vad har du mer för fint i? Ja, men vi kan väl ta temat Breitling ändå, för jag gillar ju det märket. Mm. Jag har haft en hel del av det. Jag har haft Aerospace, Exospace, Chronomat, Navitimer, gamla vintage premiär. Men jag har två stycken tvillingar som är, de tillhör egentligen inte någon modellserie. Men det är mer, jag tycker det är en kul grej. Mm. De är ju fulmetall, så estetiskt sett är de kanske inte de finaste. Men jag tycker ändå att de liksom berättar en historia och det är ju en del av märket. Liksom. Ja. Vad hittar du de här någonstans? Tradera hittar jag den ena och sen på någon auktion hittar jag den andra. Mm. Och de är 32 mm. Kan vara att den är ganska liten. Ja, det är ett flexarmband. Mm. Och sen har de lite speciella lags. De är liksom lite fancy, kallar man dem för. Fancy lags. Så de är lite
tvådelade. De tog jag mest med för att de är en, ja, men en rolig grej. Men på temat Breitling då, så är jag med i en Facebookgrupp som heter Breitling Owners Club, 1884 tror jag. Och varje år har de en get together någonstans i hela världen. Ja. Det är väl typ 20 000 medlemmar. Så förra sommaren var deras anhalt Stockholm. Okej. Så då hade de abonnerat hela butiken på en kväll liksom. Där folk från hela världen som gillade Breitling samlades. Och, tog man med sig sina klockor då eller? Ja, men det fick man göra. Ja. Och då hade jag några till Breitling då. Och då finns det en samlare som heter Fred Mandelbaum. Som är en av de främsta vintage Breitling-samlarna. Som skulle hålla ett föredrag då om Breitling. Men då var han sjuk inför det. Och då frågade de mig om jag ville komma och snacka om Vintage Breitling lite. Och speciellt då Kronometer Stockholm, som var en återförsäljare i Stockholm. Jag tycker då. Jag känner igen det här. Kronometer Stockholm var en distributör då. Och de satte dit deras logga på klockor. Både på Breitling-klockor men också andra märken. Så då fick jag prata lite om det. För en massa folk på engelska. Men det var en kul grej. Det är modigt ändå. Slänga på ett annat språk dessutom. Ja, verkligen. Men det gick bra. Ja, roligt. Ja. Så det var lite om Breitling. Men sen så började jag ju prata om den här Omegan som var min farfars gamla. Ja, vad härligt. I 18 karat guld. Så det här är en Omega Seamaster. Kallas även för fätlag för att den har lite bredare bandhorn helt enkelt. 34 mm automatiskt urverk. Och även spännet har jag lyckats hitta i 18 karat guld, originalspänne. Och det som är roligt med själva spännet sen är att det finns de svenska importmärket för guld också, så det är 3 kronor instämplat på sidan, vilket är ganska ovanligt att hitta just en svenskt. Så otroligt snygg alltså. Den skulle må bra med en liten service, men den håller tiden och liksom. Har du något exakt år på den här eller? 1958. Så så det ska stå 750 då för guldhalten. Just det. Och så står det och sen på sidan, om det är väldigt liten, när du är på andra sidan, när du är på den sidan, så är det då 3 kronor instämplat där. Och det är då import. Importmärkningen. Nej, det var makroobjektivet. Otroligt snygg. Ja, och så har den då cross här på tavlan och det är då det här korset som är, så det är ett kors då. Ja, just det. Så är det. Fantastiskt. Och sen, jag tycker om att använda klockor. Till vardags är jag socionom och arbetar på ett utredningshem. Då behöver jag ha liksom tåliga klockor och så som jag inte är så orolig över. Och då brukar jag ofta använda den här Omega Swatchen, Moon Swatchen. Det här är ju Mars-versionen. Så den är rätt sliten, men jag tycker bara att det är roligt, för klockor ska användas. Det där är ju bland det roligaste som hänt tycker jag i klockvärlden sen. Alltså som marknadsförings. Ja, verkligen. Det är oslagbar. Det blev ju en stor hit. Ja. Jag blev ju skitsugen på den här Snoopy vita som kom nu. Ja, de släppte idag faktiskt också en svart Snoopy. Den vita känns ju riktigt som en riktig sommarklocka. Så jag hade jag skickade en god väns son att ställa sig i kön i Swatch i Schweiz. Hur gick det då? Det gick, hans stod på plats 60, fram till 50, så fick alla. Typiskt. Så det var ju liksom,
Jag hade inte räknat med det, men det var schysst att han ändå försökte. Ja. Då ska man ju vara där 3 på morgonen. Ja. Det får vara. Det kommer lugna sig sen så finns de där. Det kommer. Och jag köpte den här, jag tror nästan det var 1 år efter att de hade släppts. För att jag dels inte hade möjlighet att åka till någon butik och köa. Men sen ville jag inte heller betala ett premium för den. Nej. Så jag gav ju bara en lista för. Ja, det är ju garanterat värt. Men, men 6-7 tusen är ju inte dåligt. Nej, för mig är det inte värt i alla fall. Inte mig heller. Men sen tycker jag också den här nya varianten med 50 Fathom med blank pain och Swatch också är rolig. Ja, den har jag inte riktigt gått igång på faktiskt. Nej. Svårt att toppa den där också. Ja, det är som att ha liksom, här går vi ut med liksom, med en skräll och så ska vi komma med nummer 2 som är svårt. De måste ju vad som händer i framtiden också om det kommer nya iterationer av det också. Det gör det säkert. Det gör det säkert. Nu när de har börjat så lär det komma. Nej, men och sen har jag en klocka till med mig idag. Och det är en CVC, Royal Navy. Ja, en kvartsklocka. Mm. Och det här är ju då en reissue av då Royal Navys dykare från 1983. Den här är ju dock inte därifrån, utan den är ju ny. Men det är samma specifikationer. Väldigt ny ut för 83. Ja, exakt. Nej, men den är väldigt ny och knappt inkörd av mig. Men det är på gång. Mm. Och jag tänkte att det ska bli en bra sommarklocka i år. Mm. Fasta bandstift. Så det blir liksom NATO-band eller Perlon eller Marin Nationalband. Det. Ja, det är schysst sommarklocka. Mm. Och så vattentät till 30 bar. Mm. Så den, ja, räcker, den räcker liksom för att bada i Mälaren eller på västkusten. Ja, precis. Och det var egentligen de klockorna jag hade med mig idag. Ja, fint. Fin samling. Mm. Och det är ju ingen tvekan om vilken klocka du skulle välja om du skulle ta en av dem. Om jag bara skulle ta en klocka så blir det att fråga det. Medjan faktiskt. Ja, såklart. Ja. Såklart. Ja. Nej, men den är kul. Och, det som är, för mig är det så att jag vill ju ha flera klockor. Mm. Men av ekonomisk anledning så behöver man ha liksom ett par. Ja, och sen så blir det ibland rotationer. Men då känner jag också liksom att när det är dags att rotera, då känner jag mig klar med den klockan som jag har haft. Ja. Och men så är det. Ibland så tänker man, det här kommer jag aldrig att sälja. Ja. Och så på något sätt så blir man klar med den. Så ja. Då känns det naturligt. Och då ofta, många klocktokar tror jag tycker om jakten på klockan. När man liksom sitter och studerar detaljer, man läser på, man läser om all historia. Och sen när man hittar ut den och väntar. Och så Då verkar alla vara ledsna. Jag känner inte det. Jag blir jätteklar lång tid efter jag köpt den. Så det är väl lite olika. Men det där har jag hört mycket, att det är själva jakten. Ja, och det är på ett sätt är lite tråkigt också. Sen när man väl har klockan där i handen, då är det så här, jaha, var är det här som liksom... Ja. Den feelingen hade jag lite när jag klev upp på Rolex-nivån. Tänkte att nu ska det väl kännas extra. Men jag tycker det kändes ju inte bättre än någon annan klocka jag har. Nej, det visar det, ju man fick en, ja, men de är ju fina klockor. Det är ju liksom, men jag blev inte gladare av den. Men det blev mycket dyrare bara. Ja, men absolut. Och så kan det ju vara. Men jag tycker att det är det som är så härligt också, det här att det verkligen finns någonting för alla. Ja. Ja, och framförallt det där när det här kom, då kunde ju alla liksom, kidsen få ha en Speedmaster. Ja, men verkligen. Och sen när man då har jobbat sig fram lite och kunnat spara ihop till en riktig så småningom. Det är ett genialiskt koncept. Ja, verkligen. Jag tror att marknadsavdelningen har gjort ett bra jobb i det. Ja, verkligen. Både att marknadsföra sig. Det är en bra julbonus för han som kom på det där. Ja, exakt. Tackar nej till. Ja, men ska vi säga så då? Ja, men vi säger så. Stort tack för idag då. Tack för idag.